Glad första advent och varmt välkomna tillbaka till ännu en säsong av Advent på Glenn. Förra året så var jag i New York. Jag tog mitt pick och pack och firade jul i New York. Tomtegubbar står i glasen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar står i glasen och låt oss lustiga vara. Men nu är jag tillbaka i stan, tillbaka i Stockholm. Och jag är mer taggad än någonsin på att fira jul. Hela Stockholm glittrar och är helt snötäckt just nu. Och jag tänker att varje söndag framöver fram till jul så kommer jag att hälsa på hos några utvalda gäster och vi kommer att fira advent tillsammans. Ni kommer också att kunna vara med och tävla om en julklapp i varje ny lucka. Men jag tänker att vi hoppar rakt in i första luckan. Bakom första luckan så gömmer sig ingen mindre än Indie Beauty. Jag älskar Indie Beauty och ni har nu chansen att vinna den här gulliga necessären som är återanvändningsbar. Och i den här så gömmer sig 24 fantastiska produkter varav 18 stycken är i full size. 2 av er kommer kunna vara med och tävla för att vinna en Christmas box från Indie Beauty. Om ni vill vara med och tävla så scrollar ni ner, läser i beskrivningen och deltar i tävlingen. Och till er som inte vinner veckans lucka så är det värt att veta att just nu finns den här Christmas boxen för 20% rabatt på Indie Beautys hemsida. Ett värde på över 4 000 kronor för priset av endast 1 499 kronor. Och hörni, från mig till er, det här är världens bästa julklapp och jag ska faktiskt ge bort den här till min första gäst som kommer när som helst. Enligt mig så handlar julen om att spendera kvalitetstid med sina nära och kära. Och jag vill liksom bara strosa runt i min pyjamas, jag vill dricka glögg, jag vill dela fina samtal vid julgranen. Och det är precis vad vi ska göra. Jag har bjudit över min bästa vän till Scandic Haymarkets otroliga julsvit. Och vi ska ha en sleepover. Men hörni, hon kommer när som helst. Så jag tänker att jag svirar om till pyjamas. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Det här var vår ingång. Det var verkligen, jag vet inte. Vi pratade länge om hur vi skulle komma in i bild. Vi har liksom testat att slänga oss i sängen. Oj. Jag är inte van med det här. Vi har då som ni ser hämtat varsin lilla mick. För att det här ska vara lite av ett poddkoncept då. Vi har bytt om till våra julpyjamasar. Det har vi. Älskar. Gud vad jag måste tänka på att hålla micken vid munnen. Den ska nära. Det är förutsättningen. För annars kommer ni inte höra någonting. Vi har en del att säga. Gud. Grejen med våran vänskap. Vi har haft många sleepovers. Inte jättemånga i julpyjamas och inte jättemånga i en julsvit. Nej, faktiskt inte. Vad tycker du om rummet? Jag blev helt chockad när jag kom in hit. Det är så mycket jul här inne. Ja, men det är så mycket jul det kan bli faktiskt. Helt otroligt. Men nog den finaste sviten som jag varit över. Visst. Verkligen så mys. Jag kan inte fatta att vi ska sova här natt. Jag vet. Och imorgon så har vi liksom allt det här framför oss. Och det är snö utanför fönstren. Julgranen är tänd. Vi har lite kaffe så vi kan koka Kaffe på där sängen. borta. Om det är någonting vi bondar över då är det ju kaffe i den här relationen. Ja. Det är nog du och min mamma som är min match. Jag har inte mött någon annan som har den passionen för... Ska du säga alla? När man har varit bästa vänner lite för länge. Nej men kaffe, det är ju någonting med kaffe, men jag tror vi delar ju mer än bara liksom kaffet i sig, utan det är liksom hela ritualen. känslan. Vi pratar också i mun på varandra när vi pratar om kaffe. Hela avsnittet kommer vara att vi avslutar varandras meningar. Ja. Vi har också tänkt på, för nu är det ju jul och det finns ju så många goda julkaffe man kan göra. Jag är också väldigt kräsen när det kommer till kaffe. Så jag är lite skeptisk till de här julkombinationerna av Men kaffe. du dricker ändå med mjölk. Ja, det gör jag. Ja, jag dricker svart. Det gör du.
Så för min del Så så är det tuff nog är du. ännu så tuff är jag. Minns du när det var liksom en grej när man var ung? Att typ så här, när man var ung. När man var ung. Men vi är faktiskt inte så unga längre. Vi är faktiskt inte det. Nej, men när det var lite fräckt så att inte dricka mjölk i kaffet. Man var riktigt cool om man bara, nej. Jag tänker typ fortfarande att det är lite så. Är det därför du gör det? För Du sa det med en ton förut. Ja, jag vet. Och det var inte meningen. Jag dricker inte med mjölk. Man bondar över det att man bara dricker svart. För att det är väldigt få som bara dricker svart kaffe då. Det är sant. Men jag tycker om svart kaffe. Gör du det? Ja. Jaha. Men jag tycker det blir så surt i munnen. Men Det är du som att kanske bara att du mjölken dricker bakar fel böna. Tänk om hela det här avsnittet blir om kaffe. Grejen är så här. Vi har varit bästa vänner i hur många år nu? Sen vi var 16. Eller? Tidigare typ 15. Men det blir i alla fall över 10 år. Ja, gud. Vi har ju varit med om många faser av varandras liv. Gud ja. Vi har ju sett varandra i en och annan vinkel. Gud ja. Va? Ni förstår vad jag menar. Och grejen är att jag tänkte att det här avsnittet bara skulle vara att de får ta del av våra samtal så som de annars brukar låta, fast med en liten juledition, för det är första advent. Så här brukar ju våra sleepovers gå till, minus mick och Pyjamas. Fast pyjamas har vi alltid, men... nej, gud. Vad menar du? Amanda har haft lite svårt för att släppa iväg mig. Jag lovar Amanda att jag inte skulle röra. Hon bara, Hålla tassarna borta. jag lovar att hålla tassarna i styr. Och nu sitter du och säger att vi Amanda bara... Jag bara, oh. Oops. Vi kan ju verkligen sitta och prata om saker i timmar. Ja. Vi kan också sitta och prata om en och samma grej i timmar. Bara att vi vrider och vänder på det. Och pratar om det i olika perspektiv, olika synvinklar och bla bla bla. Det är väl därför vår relation har hållit så länge. För att ingen av oss tröttnar på att bara gå djupare och djupare och djupare och djupare på ett och samma samtalsämne. Och jag älskar det. Mm. Och det är verkligen, alltså få vänner man har det så med. Mm. Alltså jag brukar alltid säga att alla vänner uppfyller olika typer av syften typ. Fattar du vad jag menar? Ja, verkligen. Att så här, man kan gå till en vän om man vill ha det. Mm. Och så kan man gå till en annan om man vill åt något helt annat. Mm. Men jag tycker också så här, det är fint att det är så. Alla vänner behöver inte fylla samma roll. Nej. Och de är inte heller vara mindre viktiga i ens liv för att Nej. de har olika roller. Det gör att man får en väldigt fin relation om man faktiskt vågar gå lite djupare med varandra typ, och vara mer sårbara och öppna. Ja, och jag känner också för vår del, det är ju där vi liksom är väldigt lika varandra. Mm. Jag tror att vi någonstans vet att vi behöver det i våra relationer. Ja. För det är ju alltid någonting vi pratar om. Mm. Typ när man har dejtat folk, att så här, okej, men finns den kommunikationen där? Det är fan Och vi vet få exakt som... vad vi menar när vi liksom... Om man går ut på en dejt typ. Det ska aldrig vara att man behöver tänka på vad man ska prata om typ. Nej, men inte bara det. Alltså, och verkligen komma in på det här djupa. Ja. Och inte liksom att man ska säga alla de här klyschiga grejerna, utan att liksom kunna prata med någon som kan ge en nya perspektiv. Ja. För mig är det i alla fall jätteviktigt, för att jag kan prata med en person som jag märker är djup. Men jag kan också känna att så här, okej, men du känns samtidigt typ lite likgiltigt till saker jag säger. Mm. Jag behöver liksom någon som kan utmana mig lite liksom. Ja. Vi båda har ju dejtat folk som inte ger oss det. Mm. Och då dör det ut ganska fort. Gud ja. Mm. Men så upplever man den där relationen som ger en det. Ja. Och då är fan standarden satt alltså. Ja, då är fan standarden satt. Ja. Kommunikation är A och O. Och det är väl 100%. också därför vår relation har hållit så pass länge. Så att vi länge. nu sitter här i en julpyjamas och har ett adventsavsnitt att dela med oss av. Julen är ju också till för just såna här typer av sammankomster där man får extra tid med familj eller vänner och man liksom får den här extra tiden till att bara sätta sig ner och prata. Jag tycker oftast typ med familj och sånt, alla lever sina olika liv och speciellt när man blir vuxen och någon är och pluggar i någon stad eller någon har fullt upp med jobb eller sin egna familj. Mm. Och det är så fint då att när alla kommer hem, kanske till sin hemstad eller huset där man växte upp och man har den tiden på julaftons morgon när man vaknar, du vet, och alla springer upp i sina pyjamasar och man har den stunden till att bara så här: hur mår du? Mm. Det är någonting jag vill att ni tar med er nu när vi går in i jul. Att bara så här, försök i all julhets och julstress vara närvarande i era
älskade människors liv. Det är väldigt sällan man tar sig den tiden faktiskt. Exakt. Men jag tror också att det kan liksom nästan bli lite motsatseffekt också. För att man vet att det är så stor press på julen. För att det ska vara så himla familjärt och man ska liksom hinna ge sin familj den tiden. Och någonstans känna att man ska ha utrymme för allt det här. Så någonstans så sätter det också en press på en. Det är sjukt mycket press över jul. Jag känner det alltså med min familj. Alla firar inte jul, det är en sak. Så att det kanske kan kännas jättejobbigt om alla i en sån här har värsta julfirandet och man själv bara, jag ska inte göra någonting. Eller om, som du säger, det är så mycket press att det ska se ut på ett visst sätt och så kanske man har separerade föräldrar eller sjukdom i familjen. Det kan vara vad som helst som påverkar hur julfirandet blir annorlunda i år. Jag tänker att det är så typ viktigt att prata om att, så här, att julen också på något sätt bara är en dag på året. Verkligen, det är så sjukt. Det är så mycket kring alltså, på en ett dag. Sätt, ja. Säger vi och sitter i... Ja, verkligen. I det världens värsta julrum. Nej, men så här, på samma sätt som det är en så fin sak med julen, att det är så mycket att ge tillbaka och spendera tid med människor man älskar och du vet, reflektera lite och stanna upp. Så samtidigt är det så här att inte försöka lägga så mycket press på det och bara låta det få vara fint och mysigt istället. Men hur ska du fira jul i år? Jag ska fira som vanligt hemma i Kungsbacka. Shoutout Kungsbacka. Shoutout Kungsbacka. Nej, men så jag ska fira hemma hos mamma och pappa som alltså bor kvar i huset jag växte upp i. Så det är ju verkligen... Hur är det för dig att komma tillbaka till ditt flickrum? Flickrummet existerar tror jag inte längre. Det har blivit ett barnrum. Så vet du vad jag tänker på? Vet du vad jag tänker på när vi pratar om ditt flickrum? Du kommer inte vilja utveckla det här, men jag kommer bara säga det för din skull. Och det här kommer vara jätteinternt. Okej. Om jag säger morot. Nej, men det var inte där. Var det inte källaren? Nej, men det var inte hos mig. Men vart var det? Eller vad vet du? Va? Har inte du? Va? Jag har förträngt det här. Inte jag kommer aldrig glömma. Alltså, du menar i ett sexuellt syfte? Ja. Ja, nej, det var inte mitt. Vart var det? Nej, men gud, det var inte när mamma och pappa var hemma såklart. Men vart var det då? Det var hos mitt ex. Det var inte källaren allihopa. Nej, det är faktiskt för privat att ta upp, för annars hade jag kunnat bjussa lite, men nej. Det är en enkel ekvation. Det är faktiskt det. För er som inte har träffat Idas föräldrar. De är alltså goa, glada göteborgare. Alltså det är så mycket göteborgare in i liksom benmärgen. Speciellt mamma, skulle jag säga. Ja, men speciellt pappa också. Asså? Ja, det tycker jag. Ha. Men de är liksom varma och så att man kan liksom se att det är dina föräldrar. Man ser dig och så ser man dem och bara ja, it makes sense. Mamma och pappa, de är jättegoda. Har ni så, eller kan du liksom komma hem, för det är också en grej med att komma hem till ens föräldrar när man är vuxen, är att så här, det här är med all kärlek till alla våras föräldrar. Ja. I teorin är det så här, fan vad mysigt, tillbaka till familjen, man saknar dem, man bor i Stockholm och så kommer man hem och så är det så här, det hinner gå 2 dygn, man bara alltså man blir knäpp. Ja, men jag tror det är någonting med att man påminns så mycket om den tiden när man bodde hemma. Ja. Och det är så mycket blandade känslor kring det. Men också att man typ så här i relation till ens också syskon, men framförallt föräldrar blir typ ens tonårsversion. Alltså jag kan komma hem till mina föräldrar och så här komma på mig själv och ha lite så här en attityd. Typ som att jag är 18 och en trotsig tonåring igen. Det är faktiskt jätteintressant att du säger det, för att jag vet att när Hugo var hemma hos mamma och pappa första gången, han har sagt det flera gånger, men han bara alltså... Ida, du bara ligger i soffan och förväntar dig att allting ska bli serverat. Han tyckte det var helt sjukt, och det är sjukt, och jag kommer på mig själv som du säger bara, vem blir jag när jag kommer hem till det här huset? Ja, ja. Men jag vet ju också att jag har en mamma och pappa som skämmer bort mig. Ja, och vi båda är liksom yngst. Ja, curlade. Så curlade. Ja. Vi bor liksom på varsin sida av landet. Så att vi är vana vid skjutsen liksom. Vana vid att du är dock extrem där. Jag alltså. är supercurlad. Alltså det är faktiskt helt sjukt. Ja. Jag är inte curlad på det sättet. Nej. Men ändå 2 bortskämda. 2 bortskämda snorungar. Ja, men ganska så. Men snälla och men fina. när jag är liksom hemma så blir jag också, du vet, när jag tar hand om disken, då är jag lite så här mallig. För jag är så här, kolla mig. Kolla hur jag växte upp. Blir du? Ja, nej, alltså det är på ett sjukt sätt. Alltså för det är ju inte så att du står hemma i lägenheten i Stockholm bara... Nej, inte jättemallig då. Nej. Men när jag är hemma, och då tycker jag att jag är så duktig. Alltså jag är det bästa barnet. Gärna också att jag säger till alla att nu var det jag som tog disken. Men tänk inte på det. Nej.
jag tar det. Okej, så du ska hem till Kungsbacka och fira med dina bröder? Halva familjen skulle jag säga. Äldsta brorsan, hans tjej och hennes mamma faktiskt. Mhm. Och sen så blir det ju mellersta brorsan då. Jag har 3 bröder för er som inte vet. Så Viktor, min äldsta bror, han är med. Alex, min mellersta bror, han är med. Hans flickvän är dock inte med. Filip, min yngsta bror, han bor i Oslo och ska fira med sina barn där. De brukar vara där. Det blir oftast enklast så när man har 3 småbarn. Och så mamma, pappa och jag. Ja, och så skulle det ju varit en till då. Det är en liten twist i år. Det är en liten twist. Men det är nog också därför jag känner lite, på tal om det vi pratade om, att så här, det ska vara på ett visst sätt jul. Mm. Och att man lätt kan känna den pressen. Mm. Och så kanske det händer någonting. Eller bara att man har ett liv där det inte alls ser ut så. Nej, ska du säga vad det är? Ja, det kan jag. Jag har precis gått ur ett 2,5-årigt förhållande med Hugo. Och han skulle ju då varit med över jul. Trodde jag skulle känna mig redo att prata om det här, för jag har gett ännu lite tid nu. Samtidigt som jag känner att jag bara vill driva plåstret. Nej, jag vill egentligen bara säga att jag och Hugo har... Här är den jobbigaste delen. Jag och Hugo har valt att göra slut med varandra. Så det är ju en omställning, och det här hände ju bara för 2 veckor sedan typ. Men det är nog många som är hjärtekrossade över jul, och alltså den känslan blir extra stark när man skulle delat det med någon. Ja, men högtider generellt blir ju väldigt känsligt. Så det blir såklart annorlunda i år. Det är som det är. Man får bara försöka finnas i... På hur du ska tackla det här? Alltså helt ärligt inte. Jag tänker bara att min familj finns där liksom och är närvarande. Det kommer liksom bli bra. Det kommer bli så bra. Det är bara lite typ mer ledsamt liksom. Ja, såklart. Du då? Hur jag ska fira jul? Helt ärligt, vet du vad? Jag vet inte. Nej. Jag vet inte. Det är så speciellt för att jag brukar ju fira med min familj som bestod av mamma, pappa, mina bröder, och sen så var det mormor och morfar som jag växte upp väldigt nära. Vi bodde alltid i samma hus när jag växte upp, och nu morfar finns inte kvar med oss, och min mamma och pappa har skilt sig, och mina bröder har flickvänner, och min storebror ska bli pappa och har gift sig, och jag har relation, så att alla har liksom ingenting ser ut som det brukar se ut. Nej. Jag är ändå så pass glad och lycklig i mitt liv och i mina relationer till min familj och till min flickvän och mina vänner, så att det känns inte så sentimentalt på ett så här jobbigt sätt att så här, gud vad julen inte ser ut som det brukar göra. Det hade lika gärna kunnat vara en jobbig känsla. Du har typ funnit acceptans i det. Ja, och typ att det är verkligen vad man gör det till. Verkligen. Nu är jag så pass vuxen att jag kan göra det precis hur mysigt jag vill det ska bli. Verkligen. Och sen är jag tacksam över att jag har en väldigt så närvarande relation till min familj, så att det hänger inte på att vi möts just den dagen. Nej. Utan jag hade typ kunnat checka in här igen. Helt seriöst. Och bara äta julmat, kolla på julfilm. Ja. Och det hade blivit minst lika mysigt. Ja, för att jag menar, en förändring behöver inte alltid innebära någonting negativt heller. Nej. Och bara det att du kan känna det, att så här, det är okej. Att det inte ser ut som vanligt. Och att du ändå känner dig liksom, vad ska man säga, lycklig för det. Ja. Klyschigt nog alltså. Det är de små sakerna. Det är verkligen att se det fina i alla de små detaljerna som gör ens liv så fint. Och det här blir första julen jag firar med Amani. Och vi har som sagt inga planer, men jag är övertygad om att det kommer bli asmysigt. Men vi ska vara i Göteborg i alla fall. Så mycket har jag bestämt. Mys. För att känns det bra då? Ja, och roadtrippen till Göteborg är också helig. Det är en viss känsla. Ja, det är faktiskt det. Speciellt till julledighet. Ja. Nu när vi ändå pratar lite så att vara hemma och att det kanske känns tungt över jul, så tänker jag också på att jul innebär väldigt mycket massa god mat. Alltså hur mycket god mat som helst. Vi har varit här och ätit julbord, magisk julbord. Så gott, första julbordet. Det är inte lika enkelt för alla att njuta av otrolig julmat utan att känna att det triggar den här
idén av att man ska se ut på ett sätt eller hur mycket pepparkakor man får äta på en dag eller relationen till mat över jul är för många väldigt, väldigt, väldigt tuff. Och det är en sån sak som jag tror är viktig för oss också att prata om, som på något sätt så här, inte helt okomplicerad men en hälsosam relation till mat. Det vore en lögn, tror jag, att säga att man är helt liksom opåverkad. Det tror jag alla är på något sätt. Ja. En gnutta liksom. Och det är svårt att inte vara det. Gud ja. Man får ju se höger och vänster vad man ska äta eller vad man inte ska äta och vad idealet är och hur man ska tänka i relation till mat. Men jag vet att vi går in i en säsong, alltså hela julfirandet handlar väldigt mycket om mat. Väldigt mycket om mat. Och jag önskar för alla er och oss att mat bara får vara gott. Och att det är så okej att vara övermätt. Och knäppa upp byxorna och bara njuta av att ni har spenderat så fin stund med era familj. Och skålat tillsammans. Och frossat massa god julmat och bakelser. Och att det är liksom... Julmust. Och julmust. Och alltså allting som serveras på julbordet utan att det är kopplat till vad du ska liksom träna bort. Eller vad du hade lovat dig själv att äta eller inte. Alltså allt sånt. Jag önskar bara att för alla er att julen bara får vara god. Utan att det ska vara massa regler i relation till det här julbordet. Verkligen. Jag tycker det är så svårt att prata om det här. Just för att jag själv inte har någon erfarenhet kring ämnet. Liksom. Alltså så viktigt att ta upp det. Och jag tror att det samhället vi lever i och den ständiga pressen från främst sociala medier som är en jättestor bov i det hela. Det är så viktigt att någonstans försöka typ lära sig att distansera sig till det. Och att man då kan ta jul som ett tillfälle att så här, lägg undan telefonerna. Var med din familj liksom. För det är också det här konstiga att så här, ja, julen handlar om så mycket mat, men det första som händer 1 januari det är att alla ska börja träna. Så det blir så här varje år. Ja. Så jag menar, det är inte konstigt att man blir påverkad av det klimatet. För att det är ju helt absurt att det är på det sättet. Man kan aldrig vara bra nog. Utan du ska göra det. Men sen ska du också göra det. Och du ska vara den. Men du ska fortfarande vara ödmjuk. Alltså, det är så... Men jag tycker också på... Nu kommer jag kanske off-temat, men... Nej, men it makes sense. Men också, vi är i en generation där sociala medier påverkar och det är liksom, det är fortfarande super mycket hets kring mat. Och det är superkänsligt ämne. Men det finns många av oss som också kommer hem till en triggande miljö. För det är också en aspekt, det är inte alla som kommer hem och det är, jag vet inte hur jag ska säga det, men det finns en generation som är typ våra föräldrar som också har liksom en problematisk relation till mat eller träning. Och du kanske har en mamma eller en pappa som utan att veta eller tänka på det lägger kommentarer som kanske triggar dig, som kanske handlar om mat eller träning eller vad som är okej och inte. Och jag tror att man bara så här får typ hjälpas åt till att bara, fast vet du vad? Verkligen. Den här julen pratar vi inte så. Den här julen alltså, är vi bara snälla mot oss själva och försöker att inte prata på ett negativt sätt runt mat. Eller man behöver inte ens prata om maten. Nej, låt den bara få vara liksom. Bara njut. Ja. Och sen behöver vi inte kompensera för någonting dagen efter eller början på nästa år. Nej. För att det är bara en del av en väldigt fin och kärleksfull stund. Verkligen. Vi har som tradition då. Oj, du blev så taggad nu. Jag blev så taggad för att jag vill typ göra det i år. För nu kommer vi båda vara i Göteborg. Ja. Den 25 varje år. Alltså vi alla är hemma i Göteborg. Vi har firat med våra föräldrar. Man har tagit det väldigt lugnt. Man har liksom till och med hunnit bli lite så tonårsirriterad på sin familj. Då ringer man upp varandra den 25 och bara, är du fucking redo? Fucking redo också. För då är det alltså klackar i taket. Det är alltså, vi ska rakt in i väggen. Vi har haft dina uttryck. Vi har haft de stökigaste, blötaste utkvällarna. Herregud. Men det är ju någonting med Göteborg. Och det är någonting med juldagen. Och Avenyn. Ja, det är crazy. Alltså juldagen på Avenyn har alltså tagit allt av vår värdighet. Ja, verkligen. Herregud. Har du minnen från det här? Knappt.
Jag har väldigt starka minnen av att jag alltid tappar bort någonting. Ja. På den nivån att min pappa får gå till nattklubben på måndagen efter och bara, Min dotter var här i helgen och jag ska bara kolla om jag har ett pass. och så är det liksom en bunt med 25 pass. Inget är mitt. Nej! Seriöst? Nej, inget är mitt. Aldrig den turen. Har du något specifikt minne från någon juldag? Alltså jag försöker tänka för att allting är typ en stor röra. För jag kan inte skilja på år. Nej, och det säger ganska mycket. Det säger ganska mycket. Men vadå, vad har du då? Jag försöker tänka på om vi har någon så här konkret. Det här var liksom... Vi är ju fett sämst om vi inte har det nu när vi har hypat upp det så mycket. Ja, men vi har ju festat väldigt mycket tillsammans och... Men okej, vi tänker så här. Klubbar då. Vi har absolut varit på Port du Trädgården. Soleil. Ja, det är Det är samma. Jag har ett minne. Framförallt min mamma har ett minne. Jag vet direkt vad du ska prata om nu. Usch, Första jag gången skäms. min mamma träffade min bästa vän. Alltså det jag. var... Det var ingen som missade det. Tack. Vi har ju känt varandra väldigt många år. Så att vi båda bodde hemma. Och vi festade inte mindre då. Utan då hade vi varit på någon hemmafest. Du var typ hjärtekrossad. Nej, får jag flika in? Ja, exakt. Jag var alltså hjärtekrossad. Och vi var på någon fest. Jag får då ringa mamma. Oh my god, nu kommer det fram hur curlad jag är. Ja. Alltså, jag ringer mamma mitt i natten och bara... You need to help me now, because my best friend is just very drunk and I don't know what to do about it. Så Jag skäms. min mamma tar på sig, alltså ut ur nattlinnet, på med jackan, på med skorna och kör från Björlanda ut till vad vi... Särö tror jag vi var till och med. Alltså vi var någonstans, det var liksom någon efterfest där ja. Mm. Och nej men Ida är så full så att det går På ett liksom sätt. inte, och man kan ju inte skämta om det här. Egentligen det är ju hemskt. Det är ju ingenting vi rekommenderar någon. Första gången mamma träffar Ida, då är hon liksom... Alltså- jag bara, här är Ida som vi har pratat så mycket om. Jag bara- Ja men det var faktiskt inte bra. Nej, Inte det var ju alls. inte alls bra. Men nu i efterhand så klart man kan skratta åt det för det gick ju bra. Men det roliga är ju inte egentligen hur mamma träffade dig. Det roliga är ju hur mamma träffade din pappa. Och han skämdes. Och jag förstår honom. De har inte träffats innan, det här är liksom första gången så. Ny bekantskap, vi Mm. två så. Och vi har också pratat mycket om varandra. Du vet, Vilken bra fin förebild. relation. Och han kommer ut där och ska hämta sin dotter Mm. med typ så här, också nyvaken. Och mamma är så här. Ja. Alltså det är så... Och din Jag pappa tycker bara, så synd om pappa så. Ja! Spydde inte jag ner din mammas bil också? det gjorde du. Jo. Det har också hänt att jag så här pratat om dig, såklart, efter den här incidenten. Och mamma är så här. Hur mår hon? Vad tyckte egentligen din mamma om mig efter det? Men hon, alltså det är högt i tak. Alltså vi var ju också så oskyldiga, 17. Ja, exakt. Vi... Men också så här jobbig ålder för man är inte söt. nej, man är lite Det är så skit. här, vad jobbig du är som är så här full. Ring inte mig mitt i natten, Verkligen. så här rackad helst. Nej men så vi har haft många stökiga utekvällar. Jag minns ju, för det var ju verkligen min så här, första riktiga så blackout. För jag har haft några blackouts genom åren, det vet ju du. Mm. Men jag vaknade ju upp, fattar ingenting och känner bara så här, tar mitt hår, det är helt stelt. Alltså helt stelt. Och bara, vad fan är det här? Och så bara märker jag typ att någon har sovit bredvid mig. Det är ju pappa då, han har inte vågat liksom lämna mig. Fina pappa. Det är ju farligt när man är så full. Ja. Och går upp där och bara, jag kommer ihåg den känslan så starkt av att så här, första gången känna på hur det känns att verkligen så, shit, jag har en total blackout. Förlåt. Jag börjar få så... Det börjar så spelas upp massa gamla minnen. Nu tänker jag på när du sprang ifrån ditt hemsläp. Jag kan ju köra lite kort bara. Men det handlar mer eller mindre om att man tar ett fel beslut på fyllan. Ett till. Som man ångrar. Ett till sånt. Nej men jag ringer hem honom, han kommer hem, vi lägger oss i sängen. Jag kände inte för det. Nej. Och hade inte magen nog att så här, du måste gå. Så jag gör någonting ännu värre. Så jag säger att jag ska gå på toa och så går jag ut i mitt rum och ställer mig i korridoren då. För då bodde vi i ett kollektiv. Det var, ja men ni har ju hört, Alice har ju pratat om Danderydshuset. Ja. Ställer mig i korridoren och bara, vad fan ska jag göra nu? Så jag går inte tillbaka in dit. Och det hade ingenting med honom att göra utan det var bara att jag blev så här: nej jag känner inte för det här. Vilket du hade kunnat säga till honom. Jag vet, men jag är ganska har varit, jag är fortfarande lite konflikträdd men jag känner ändå att jag har jobbat lite på det. Men då var jag väldigt konflikträdd så jag vågade liksom inte säga det. Jag vågade inte vara ärlig och bara, du måste dra. Han hade ändå tagit en taxi ut i Danderyd från stan. Nej men så jag traskar ner till vår granne. Det här var i sommar då, i BH och trosor. Mitt i natten. Knackar på Philips ruta och bara, för han bor liksom i samma hus fast
på nedervåningen för att det var 2 lägenheter liksom. Och han bara, Ida? och jag står där, släpp in mig! Och han bara, vad i helvete? Jag står ju där liksom, inga kläder, ingenting. Så han bara, visst liksom, du får sova här. Så jag låg ju där i hans, jag tror han hade typ 90-säng så här. Och han bara, men... Vad är killen? Vad är killen? Har åkt hem? Jag bara, Nej, det är så problemet. och han bara, men Ida, du måste ju säga till honom. Och jag bara, nej, jag vägrar. Jag känner mig hemsk. Men det var en story i alla fall. Vi har många sådana. Men vi måste faktiskt gå och lägga oss för nu är klockan mycket. Så jag tänker att vi ska tvätta av vårt smink och hoppa in. Jag längtar. Jag har också en liten överraskning. Har du? För att alla gäster i Advent på Glenn får en liten julklapp. Och ett litet tillhörande julrim som jag har skrivit ihop. Är det sant? Oj, det ser jag fram emot. Men vi ska först göra oss i ordning för säng, så ska du få en julklapp. Spännande. Christmas and a happy holiday. Everyone's gambling, but okej, men jag tänker att jag kanske avslutar med jag hatar sånt där. Det är det värsta jag vet att lyssna på. Ska vi inte göra det då? Nej, jag tycker inte det. Okej, vi ska avsluta den här videon. För vi ska gå och lägga oss här i vår julsvit. Och vi ska så mysigt. Alltså det här är det mysigaste jag skulle kunna tänka mig. Ja. Och det är första advent, vilket betyder att snart är det andra advent och sen är det tredje advent och sen är det julafton. Och på julafton, då får man en julklapp. Men inte Ida, får jag reda på första advent. Jag har skrivit ett litet julrim till dig som jag behöver ta fram. Inte för att det är... Va? Har du inte övat in det? I mitt huvud så tänkte jag att jag skulle lösa det utan manus. Men det är helt okej. Okej. På många... Är du redo? Jag tror det. Jag fick nästan lite så här som när vi spelade in SVT och vi skulle vara lite så här gulliga mot varandra. Har ni sett när vi var med i SVT och vi var tvungna att kolla in i varandras själar i en timme och prata? Alltså jag har aldrig känt mig så naken i hela mitt liv. In och kolla på vårat avsnitt med... Älskar den. På många sätt är vi ett. De säger lika barn, leka bäst. Men detta i vårt sällskap är det alltid bäst. God jul. Eller glad advent då. Tack så mycket, vilket fint rim. Älskar att skriva rim. Jag älskar att öppna paket. Men hur ska jag göra det här? Du får hålla min mick. Okej, ASMR. Vad har min lilla kära Alice hittat på? Ljuslyktor. Så. Utifrån mitt rim, vad gissar du att det är? Lika barn, leka bäst. Kaffekoppar. Kaffe! Christmas coffee! Ja! Oh my god, vad mys! Alice! Undrar om man kan lukta utifrån. Oj! Va? Du kan känna så. Jättekryddigt. Oh my god. Oj. Nej. Kan du sniffa in i micken? Vilket obehagligt ljud för er. Jätteobehagligt. Usch, förlåt. Det var som att du sniffade deras öra. Det var också som att jag hade snor i näsan när jag gjorde det. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Hasselnöt. Hazelnut. Oh my god. Jag kom inte ens på mig själv. Allt gick ut för på loppet av 1 minut. Men hallå, den andra? Vad är den andra? Framför dig. Men gud, alltså. Men gud, alltså allting går fel. Kan du hålla micken, snälla? Okej. Det här är ju en kaffekopp. Oh my god, vad fin. Alice, den är perfekt. Den ska du dricka ur imorgon mitt innan vi var. Jag älskar den här storleken också på den. Visst var den fin? Oj, jag älskar den verkligen. Gud vad fin, vilken fin julklapp. Vill du ha en kram? Hasselnötskaffe och en jul. Säg ja då. Gud, jag vill ha en kram. Gud, vilken fin julklapp. Tack så mycket, min bästa vän. Vi är lite övertrötta nu som ni kanske märker. Så jag tänker att vi avslutar första avsnittet av Advent på Glenn. Tack för att du ville gästa första avsnittet.
Tack för att jag fick vara här. Nu höll jag på att äta upp micken. Och tack för att ni har kollat. Puss och kram. Godnatt. Godnatt. Åh, gos. Walking around Christmas tree. In your shoe. Merry Christmas. Ready? Go! Och ja, bakom första luckan så gömmer sig Indie Beauty. Beauty! She's beauty! She's a beauty! Beauty! Som är återanvändning. Ja. Ja, nu kom polisen. Hämta mig. Håll min mick igen. Sluta nu. Vi har ju en... Vänta. Alltså jag har inte druckit. Nej. Jättekonstigt. Jävla session vi hade där. Ja. Rock'n'roll. Everyone in a new world house there. Åh gud, jag har liksom gråtit. Alltså jag tror det får liksom vara nog nu. Okej. Jag vill bara knäppa. Men kul. Lite torr eller? Nej, snarare olja.